Det var för mycket. Kissa. Ja, du dog, Disa. Du kissar så himla snabbt. Ja, kom då. Kom, Disa. Väldigt morgon till er alla. Mamma. Hej. Och Gissan, hon undrar vad ni gör för att hon hundar. Jag sa god morgon och då bara, åh nu är det dags och nu måste jag gå och visa mig i kameran för att hon gillar uppmärksamhet. Hon trivs med att liksom visa upp sig och så här. Så att, eller hur Giss? Ja, jag säger det ju. Det är precis det jag menar. Precis det jag menar. Nej, god morgon till er allihopa. Jag och Millan, vi sitter här i soffan. Klockan är 8:56 faktiskt. Pontus har kört och jobbat. Jag och Millan äter frukost. Oj! Jag vänder kameran. Hemligheter på gång här bakom. Pontus har kört och jobbat. Han jobbar. Alltså han har jobbat hela den här helgen. Alltså hela veckan, hela helgen, hur sent som helst. Han börjar jobba 7 så då varje dag typ. Sen så har han jobbat till 5:30, 6:00, 5:00, 8:00. Sen fredags jobbade han 7 till 2:00 på natten. Och sen åkte han hem då och sov. Och sen så gick han upp 7:00 och får börja 8:00 i lördags. Jobbade till typ 12:00. Sen var han hemma. Och Millan var på och Leos lekland igår. Så att han kom hem när jag var där med henne. Faktiskt var jag på kalas hos en av mina klasskompisar. Ja. Två av dem, ja. Det var jätteroligt tyckte du. Ja, och jag var mamma, hon hade mammatid. Jag gick och fixade en ny näspiercing, jag får fortfarande byta. Men jag fastnade i den hela tiden för den är lite stjärna. Så sen så gick jag och köpte några tröjor till Pontus. Och sen så var jag köpte nya skor. Jag la upp dem på Instagram. Som by the way heter. Så att ni inte missar det. Fan, jag blev helt så här bara instastory fräls nu. Jag bara lägger upp massa där. Bara, åh, det är jätteroligt. Och just att man kan göra det så, alltså det finns så mycket att lägga till. Många olika sådana här grejer man kan lägga in och... Jag vet inte, det är simpelt. Det är liksom roligare än Snapchat. Så att det blir mer Instastory nu än vad det blir Snapchat. Men jag försöker att lägga upp någonting på Snapchat i alla fall. Som, ja, don't forget. I alla fall, var var jag någonstans? Vad var det så, Milla? Om... Nej, hon vet inte heller. Vad är det med oss? Har vi tappat våra hjärnor idag? Nej, men jag vet inte. Hon vet. Du pratade om affären. Ja, yeah. Jag handlade nya skor som jag visade på Instastory. Så glöm inte att kolla in där. Och jag köpte nya koftor. Jag skulle kunna visa dem sen faktiskt. Och sen så, jag vet jag ska inte shoppa. Förlåt. I alla fall, jag och Pontus har inte träffats så mycket nu i veckan. Så att igår så var vi bara hemma och tog lugnt för att jag skulle upp och jobba idag med. Så idag gick jag upp strax efter 6 för att börja 7. Vilket gjorde att jag också gick upp tidigt. Jag gick alltid upp tidigt typ. Men jag kanske inte hade gått upp. Vaknat 6. Jag vaknade i och för sig 6. Den där bak väckte mig 6. Så jag körde lite yoga. Som ni också såg på Instagram. Ja, jag vet. Alltså, jag menar inte tjata, men ni kan väl följa vår Instagram? Eller? Eller? Förlåt, jag ska inte säga det flera gånger. Glöm inte följa vår Instagram. Nej, förlåt. Det var tråkigt. Så Pontus jobbar nu. Och jag och Millan sitter och käkar lite frulle. Idag är det söndag. Millan ska på innebandy. Som varje söndag nu. Igår käkade vi McDonalds istället för idag. Så att det blir inte McDonalds för Millan idag, tyvärr. Vi var ute och gick en runda i klockabacken igår. Och jag tänkte att vi skulle göra någonting sånt ikväll också. Så att jag måste få ja. Vänta. Jag måste bara. Jag äter ju typ alltid min grekskyoghurt med frön på morgonen efter frukost. Men jag älskar fröknäcke. Först så hade jag en favorit då. Men den är så innan Paulins. Eller hur, vad den nu heter. Den är så jäkla god. Och det lilla extra, det som gör att den är så extra extra god. Det är att lägga lite flingsalt på. Mm.
den är, det är verkligen ett tips, köp det, definitivt. Mycket bättre än vanliga mackor. Och detta är inte så mycket bättre än vanliga mackor egentligen, eftersom att det är rätt mycket så här socker i dem. Men kanelknäcke, som ni också så, det är liksom Christmas. Mm. Så att det är också ett tips, köp det. Nu måste jag äta frukost för att jag är väldigt hungrig, så jag har liksom inte tid att prata med den. Det är störigt, jag la upp en video i fredags. Blind Sculpture Challenge. Så bara, riggade upp så himla snyggt, satt upp kamerorna, satt upp den ena. Tänkte jag, den är bra ändå på att filma vår nya systemkamera. Så jag tänkte, vi har den som stillbild, för den är bäst när den är still. Så kan vi ta denna här G7X'en då och sätta till våra händer och så. Sen när jag satt och redigerade i fredags då, så bara, detta kommer bli så jävla bra. Jag filmar från olika vinklar och det är massa grejer jag kan redigera skitnyggt. Och då var jätteny så här. Så satt jag där och så såg jag bara att det var suddigt. För att då har den kameran låst fokusen. Fast jag hade på auto, så trodde jag den hade rörlig fokus. Men nej, för den har låst fokusen på väggen. Så att vi har liksom suttit och spelat in en challenge, bara den blev rätt så rolig och så, kanske ändå en rätt så rolig, men det blev suddigt. Så att jag var tvungen att ladda, jag kunde inte göra om det, sitta och spela in det igen och vänta och försöka få det likadant, det går ju inte. Så det fick duga. Sen så förrgår så spelade in en min allra första sminkvideo, och den har ni också sett nu, jag hoppas att ni gillar den med. Ni får inte glömma att tumma upp videon, både denna och den andra såklart. Den är, här finns den förresten om det är någon som skulle vilja se den, så att klick in där. Efter när jag tittar färdigt på den här. Nu är jag redo att gå i alla fall. Nu väntar jag bara på ungen som håller på att klä på sig. Är du färdig? Nej, hon bara busar med hunden. Nej, jag gillar att gå med strumpa! Sitta inte på golvet då. Om du sitter i soffan så kommer hon inte ta den. Eller sätta på stolen. Men sitta inte på golvet, för då kommer hon tro att hon får lov att busa med dig. Det vet du. Eller hur? Ja. Mm. Jag har på mig tröja nu, jag ska visa. Här är nya koftan som jag köpte på New Yorker. 29 spänn, ingenting. Och alltså, den döljer ju bra nu när jag liksom har... Jag har fått lite sån här bilar som inte jag haft innan. Så att, inte för att jag tycker det är fult på någon annan, men på mig så jag har liksom utgått från vad jag, hur jag såg ut innan. Så att det döljer bra, jag måste visa den andra. Denna fanns i en storlek större, och det var lite bättre, den var lite så här. Den räckte liksom lite mer över axlarna. Så det är storlek M och den andra S. Men visst är de härliga? Perfekt sånt här och liksom bara dra på sig lite så. Kom här Gilla. Gilla. Vimlan kommer låsa mig. Gilla. Du är så jäkla pysslig och fyndig och kreativ. Alltså någonting hände med kameran, så den typ, autofokus försvann. Så att den fokuserar inte speciellt bra. Men nu är vi på väg ut i alla fall och vi ska promenera lite. Jag har Pontus fleecejacka på sig, som hans jobbjacka då. Men det är bara något speciellt när jag ser den så... Där är en ny fleecejacka på väggen! Den måste jag använda! Alltså hans tröja är ju mycket skönare än mina, så att skitsamma om den är helt ny och inte, han själv inte har använt den ännu och liksom. Det är ju i alla fall reklam för hans nya jobb. Akta! Sådana får man aldrig trampa på, det betyder otur. Där var en till, blev jag rädd. Två till. Hitta något, så upp det jag lägger här.
Jag helt totalt fullkomligt älskar hösten. Gör ni också det? Hösten är jättefin och man kan plocka massa löv och pyssla. Om ni också diggar hösten som jag, så kan ni väl kommentera det här nere. Ni vet där, i kommentarsfältet. Så kan vi typ bilda en liten grupp, kanske jag kan starta en grupp på Facebook, vi som älskar hösten. Låter det bra? Nej, jag skojar bara. Vi går här på cykelstegen, här är så fint! Alltså i och med att det är typ en kilometer lång cykelstig som är helt rak nästan, så ser man hela vägen, så blir det som en typ så här tunnel igenom hösten. En tunnel igenom alla träd som hänger över och det bara typ så här trillar löv, det är jättefint. Jag njuter, samtidigt som jag tänker på kaffe. Fem löv! Ja, fem löv på en. Ja. Jättefin. Jag ska plocka lite äpplen till mina kaniner, för att här är massa, längs cykelstigen här så är det en massa träd med vildäpplen. Så det är perfekt att gå hit och hämta lite av de som har trillat ner. Så blir mina ninisar nöjda. Kaninerna får ju ha lite gräs också såklart. Ja, vi är tillbaka nu. Kamerorna behöver laddas, så jag måste sätta en laddning strax. Men visst är det helt underbart med höst. Det är helt underbart med detta vädret också. I just love it! Men vi kommer i alla fall fram till att vi ska åka ner till min mamma på en kopp kaffe. Och jag tar inte med kameran dit, för att den har ingen batteri, så nu står den och blinkar där. Så att jag måste ladda den, tyvärr. Jag fattar inte varför jag aldrig lär mig det och ladda dem kvällen. Då spelar jag in någonting med dem och så låter jag dem ligga. Och sen när jag ska ha dem på morgonen så bara, nej, ingen batteri. Men, vi ses när vi kommer tillbaka från mamma i alla fall. Så får vi se vad vi hittar på då. Nu är vi hemma igen. Jag har satt mig lite vid datorn, jag ska bara redigera några bilder till. För jag var ute och fotograferade Millan, vi hade en liten fotosession igår kväll. Så här höstiga bilder som jag kommer att lägga upp på min blogg. Och där kan ni gå in och kolla för ni skulle vilja se dem. Jag lägger upp dem liksom idag, idag är det söndag. Den här videon kommer inte upp idag, men ni kan gå in och kolla i efterhand, eller vad man ska säga. Och glöm då inte att ni även kan gilla det här, så går ni in och kollar i bloggen. Under inlägget så är det ett hjärta som man kan trycka på. Tryck på den, så stöttar ni mig. Jag håller på att redigera i alla fall några bilder till. Millan sitter och väntar på mig för att vi ska spela in video. Vi ska göra en höstpysselvideo som också kommer att komma upp i veckan. Så att håll utkik efter den. Pontus kommer hem lite senare, så vi kommer inte åka på innebandy idag. Millan känner inte för att åka, utan hon ville hellre pyssla idag. Så vi gör det idag, så får hon ta innebandy nästa helg istället. Vad är det du jobbar på, Pontus? På Peab. Det ser ni på min rygg. Ja, de har redan sett det tidigare för att jag hade din tröja på mig när jag var ute och gick. Ja. Ja. Gila, hur störig du är. Vadå då? Vadå, har du en jobbig plagg då? Mm.
Pontus är jätterolig och det kommer så roligt att hända. Och jag tror inte han kommer våga. Det beror på vad det är på stan. Men det är bara jag som vågar. Ja, men det är egentligen inget jobbigt enligt mig, men det är jäkligt jobbigt för honom. Nästa. Raka din pappas ben eller klippa din mammas tånaglar. Raka pappas ben. Vad hade du valt? Jag hade inte haft problem med någon tånaglar. Jag hade också raka ben. 46% hade valt att raka sin pappas ben medan 54% hade valt att klippa tånaglar. Bajsa i en hemlös mans sovsäck eller låta en hemlös man stoppar in sitt finger i din skjort. Den är ju så. Han lägger bajset i sovsäcken. Ja, fan, synsäcken är att han är hemlös. Han har en sovsäck. Ja, men det är bara ge en hundring. Ja. Jag ger pengar för det. 74% hade valt det. Då ska han stå där bara. Ja, och det hade han bara, nej, det finns inte jag. Men då måste man betala honom på att göra det. Men jag bara betala honom för bajsa en sovsäck. Ha 10 meter långa armar eller ha 5 meter långa ben? 10 meter långa armar. Vilken fin skylt har man borta. Jag tänker bara 6 meter lång. Ja, vad ska du göra? Du har 3 meter här, 3 meter här. Och krockar upp i taket. Jag tänker att det kommer att vika. Jag har inte plats. Tänk bilarna sitter ute. Armarna ut på sidorna. Så jag tänker att du hade bara haft de ledarna då. Mm. Så du hade inte fått din arm. Nej, det är inte så att du hade kunnat böga ihop armen. Som en sydmeter. Jag sitter två på den ena armen. Jo, du går under. Så. 3 meter. Så. Fast det, man kan inte ha dem så heller. För du har fått gå så. Ja. Detta då? Ditt skratt låter som fisar eller ett pratande anus som då uttrycker sig väldigt olämpligt. Min skratt låter som fisar. Ja. Jag tänker bara. Ja. Jag älskar det så får man kan sluta. Vet jag inte om jag gör det. Nu händer något historiskt. Gör det. Tänk att det är första gången vi filmar att han kör en bil på vår kanal. Eller är det? Jag vet inte, det kan vara. Ja, för att det är jobbbilen. Vi ska åka upp till min pappa för han ska släcka en felkod inför besiktning imorgon. För att Pontus har en sån jättefin jobbbil nu som ska besiktigas och användas. Så därför så ser vi på väg upp dit nu och min brorsa ska med för de ska också hälsa på pappa då. Så att jag åker och jag han kör. Jag har körkort. Ja, han kör ju faktiskt jobbet varje dag. Men jag är lite så, jag har redan lite ont i huvudet och så ska jag åka småvägar och jag blir åksjuk. Det är därför jag alltid kör, för jag blir åksjuk. Så nu måste jag åka. Lite onödigt kör med två bilar upp dit. Så att jag har inget att välja. Hoppas att han kör försiktigt med mig nu så att jag inte kräger. Ja, ja. Vi kör upp dit i alla fall nu. Typiskt hans gamla bilar. För att vi var hos pappa så att han hjälpte Pontus med bilen. Men det var allting för denna gången. Hoppas att ni gillar videon. Glöm nu inte att gilla, dela, prenumerera och sprida helt enkelt alla. Ha det gott, tja!